Vilken var din drivkraft när du drog igång med Latin Kings till exempel? Egentligen har jag alltid haft en drivkraft. Först var det ju att bli svensk mästare i boxning, men sen kom brorsan hem med en sån här vinylskiva med häftig rap, och då fastnade man för rappen. Istället, ja. Så då blev man trea i rap-SM, och sen bara hände det. Sen bara åkte man på det där musikspåret. Ja, men var det lättare för, tror du, då när du startade? Än vad det är nu. Nu finns det så himla stort. Jag vet inte, jag känner mig gammal idag, för det är så mycket grejer som händer, men jag tror att både och, det var lättare men också svårare på något sätt. För att idag kan du göra allting. Alltså idag kan du spela in en skiva hemma. Ja. Det kunde man aldrig göra när jag var liten. Då var man tvungen att känna någon som hade cash och hade en studio. Det var liksom, för det kostade att hyra en studio liksom förr i tiden. Nu kan du ha studion hemma i källaren eller i köket. Eller, ja, det är inte rättvist. Så är det ju lättare på så sätt. Ja, just det. Men utbudet är ju större å andra sidan nu för tiden. Ja, allting är ju, det är en helt annan tid. Ja. Men om vi pratar om boxningen, kan du fortfarande sänka någon? Nej, jag vet inte. Alltså. Du körde ju Melodifestivalen också. Det gjorde jag. Hur var det? Det var faktiskt med ett band från Göteborg som heter Andra Generationen, och det var fantastiskt. Det var en pojkdröm faktiskt. Carola är från Botkyrka och hon vann ju faktiskt 1983 med Främling. Mm. Och då minns jag det, och då kom jag ihåg att jag tänkte så här: hoppas att jag ändå får vara med i Melodifestivalen. Ja. Det tog 25 år och jag fick vara med med Göteborgs band. Bättre sent än aldrig. Ja, så jag fick göra Melodifestivalen. Jag var så glad. Så att efter det då har jag skickat in låtar varje år. Just det. Jag har inte kommit med, men nu har jag skickat in i år igen. Så vi hoppas att det funkar. Ja, precis. Men beskriv bara kortfattat hur det var när ni slog igenom där. För ni kom ju från... ingenstans. Ja, visst. Och så tog hela Sverige med storm. Och det måste ha varit världens omvälvande grej. Ja, det var ju en omvälvning för mig också. Jag var nog inte redo för allt sånt. Men jag vet inte. Vi bara rappade och gjorde vår grej. Det började med rap SM3 där. Och sen vann vi 2 gram. Och... Men vilken var den första hitten ni fick så att säga? Det var Snubben trodde han var cool, för han hade en pistol. Just det, det var det. Det var ju att vi var ju från förorten och rappade mot Lasermannen som härjade då. Och så vad heter det, och då blev det en stor hype. Då rappade vi om vakna upp Carl Bildt, hur många liter blod har Lasermannen spilt. Det var ju sån här roliga rim som folk gillade liksom. Och... Men det var ju ändå låtar med glimten i ögat också, ja, det var som alltid, den här fint väder. Det var alltid med glimten i ögat och glädje, men det var många som... viktiga ämnen på något vis. Absolut, vi var ju ungdomar från förorten som ville dela med oss av vad vi kände och tänkte, och ibland körde vi bara liksom. Så att jag